2 at 0 i matte 2b och matte 2bc och sen matte 2a, så 2 at 6. Instruktionen skulle vara att vi skulle multiplicera och utveckla och sen förenkla. Okej, vi får börja då. Så har vi 4x här, första termen. Vi gör ingenting av det än så länge. Minus, och sen vi har 2 där. 2. Så. Och den här som vi ska göra först. Alltså prioriteringsregeln. Så vi måste ha en stor parentes fortfarande. Därför att vi måste multiplicera i negativ 2 sen. Så har vi. Jag gör så här fortfarande så att ni kommer ihåg. Det är bara den här som ni tittar. Som du tittar. Så x upphöjt till 2 minus 3x. Alltså x gånger x är x upphöjt till 2. X gånger negativ 3 är negativ 3x. Sen det nästa. Har vi positiv 1 multiplicerar med x och negativ 3 också. Så har vi positiv x. Och sen 1 multiplicerar negativ 3 är negativ 3. För en multiplicerar in negativ 2. Alltså negativ 2 multiplicerar in. Hela den här. Tar vi en annan penna där. Nej, inte den kanske. Den penna. Så har negativ 2. Multiplicera in till varenda. Så. Om ni vill, förenkla först den här. Men jag gör inte det. Så. Jag gör inte det så att det blir inte förvirrande. Det är okej att multiplicera in direkt. Men det är lite krångligare kanske. För de som vill förenkla, det är ännu bättre. Okej. Negativ 2 multiplicerar med x upphöjt till 2 är negativ 2x upphöjt till 2. Sen vi har negativ 2 multiplicerar med negativ 3x är positiv 6x. Sen vi har negativ 2 multiplicerar med positiv x är negativ 2x. Sen negativ 2 multiplicerar med negativ 3 är positiv 6. Då så. Här. Så vi ser här. Den här. Båda har x upphöjt till 2. Så kan vi förenkla dem. Så har vi 2x upphöjt till 2. Och sen vi har 6x och negativ 2x. Plus 4x. Plus 6. Vi fortsätter i B. Och lite mer att göra. Två parenteser där. Så jag skulle säga så här. Det första. Välj bara multiplicera in. Ni behöver inte ha någon parentes. Men den andra skulle rekommendera att ni har en stor parentes. Därför att ni har negativ till negativ innan parenteserna. Så, ska vi titta. Det var rätt. 4s multiplicera med s är 4s upphöjt till 2. Och sen 4s multiplicera med 3. Vi har positiv 12s. Den är klart att multiplicera in. Den andra, så multiplicera in 2s med 2s och negativ 3. Så får vi 4s upphöjt till 2. Och sen 2s multiplicera negativ 3, negativ 6s. Och sen det negativ, och sen vi har positiv 1 multiplicera med 2s och negativ 3. Så får vi plus 2s minus 3. Så. Och sen lika med. Vi har 4s upphöjt till 2 plus 12s. Ändra alla i den här. Ska ändras alla. Tecken. Så vi har positiv 4s upphöjt till 2 blir negativ 4s upphöjt till 2. Negativ 6s blir positiv 6s. Positiv 2s blir negativ 2s. Och sen vi har negativ 3s. Negativ 3 blir positiv 3. Varför ändrar det där på grund av de här negativa där? Så negativ gånger negativ. Negativ blir positiv. Negativ gånger positiv blir negativ. Som ni ser, den här är 0. Så har vi 12s. Som ni ser här. 12s. 6s. Negativ 2s
vad blir det? 18 minus 2 blir det 16 s. Och vi har bara plus 3 där. Det är bara där är svaret. 16 s plus 3. Vad har hänt där ska det vara?